Se till att du sitter eller ligger bekvämt och att dina lungor och mage kan expandera och sjunka ihop utan att hindras. Och tänk att det här är din helt och hållet egna stund där du bara får vara precis som du är, här och nu. Utan att behöva ändra på någonting, utan du ger dig en stund att bara vara i nuet. För att ladda energi. Och att hitta ett lugn och fokus inom dig själv. Och varje gång du andas in så kanske du känner en känsla av att fyllas på av mera energi. Precis som ett batteri kanske laddas, kan du känna att du själv laddas upp vid varje andetag in. Och vid varje andetag ut så kanske du känner att dina muskler slappnar av. Och kanske känner du också vid varje andetag ut att dina axlar blir lite tyngre. Och att hela din kropp blir lite tyngre eftersom alla muskler slappnar av. Och du kan undersöka noggrant och nyfiket hur det känns när du andas in och följa andetaget ut och undersöka hur det känns när du andas ut. Utan att värdera, utan bara nyfiket undersöka hur det känns för dig här i nuet att bara fokusera på din andning. Skulle det vara så att det kommer störande tankar, så kan du bara varsamt, försiktigt styra dina tankar tillbaks till hur andningen känns. Och du kan göra detta om och om igen så många gånger som det behövs. Tills ditt fokus bara är på hur din andning känns här i nuet. Och ju mer du tränar på att styra tillbaks fokus till dina andetag, desto enklare blir det. Jag kommer vara tyst nu i ungefär 2 minuter. Kom ihåg, om dina tankar svävar iväg så kan du bara styra uppmärksamheten tillbaks till hur din andning känns, om och om igen. Tänk hur fantastiskt otroligt egentligen är att du har ett så kraftfullt verktyg med dig hela tiden. Att du kan hitta fokus och ladda energi genom att bara fokusera på hur din andetag känns. Så att du kan egentligen när som helst under dagen flytta ditt fokus till ditt andetag för att ladda energi. Och det är ingen som behöver se att du gör detta.
Bra. Nu börjar det bli dags att återvända till vaket tillstånd igen. Så du kan röra på dina fingrar lite grann. Du kan röra på dina tår. Du kan rulla på dina axlar om det känns bra. Sträcka på dig om du vill det. Och om du vill så kan du gäspa. Och jag önskar dig en fortsatt fin dag. Hej då!